jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Jag drömde om en jättesal där statsmän satt i rad. Så skrev de på ett konvolut och reste sig och sa: det finns inga soldater mer, det finns inga gevär, och ingen känner längre till det ordet militär. På gatorna gick folk omkring och drog från krog till krog, och alla drack varandra till och dansade och ro. I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Ja, hallå gott folk. Hej Stefan, tack för att du är med. Hej. Det är väl det vi drömmer om allihopa, va? Krig, vad skjutsingen ska vi med det till? Helt värdelöst, meningslöst, verkligen. Ja, fast då finns ju knapptryckarna. Yes. Så. Eller hur, vad säger ni gott folk? Inte vill vi väl ha någon krig? Ska se här. Det var jävla vad ni har börjat prata. Ja, hej på er allihopa. Jättekul att ni är här. Ja, precis. Fullt ös med medvetslös. Ja, det är inte medvetslös. Det verkar tråkigt. Så kan vi inte säga något. Det är svårt att prata då. Ja, precis. Så här ska vi se. Vi kan prata lite här först. Vi krigar för fred. Ja, faktiskt. På riktigt, riktigt. Verkligen. Vi krigar inte med vapen. Men med oss själva kan man väl säga, eller? Ja, men vi alla har varsin röst som vi kan använda. Se till att det här blir förändring på riktigt. Skulle hela jorden bestå utav knapptryckare, då skulle vi inte ha några krig. Nej. Nej, jag är helt säker. Det kanske någon slog någon på käften ibland. Det är mycket möjligt om de blev sura på varandra. Men det skulle inte vara värre än så. Eller hur? Nej. Så vi ska se här. Oj vad ni pratar. Vad roligt. Vad suddigt det är, säger hon. Ja du, det vet jag. Jag har ingen aning om varför det är. Du kan gnugga ögonen där. Jag skojar. Vi dricker för nykterheten. Ja, det var bra. Ja, vi ja, precis. Eller var det? Jag fattar inte riktigt. Förklara för mig. Vi dricker för nykterheten. Ja, jag vet inte riktigt hur han tänkte där, eller ja, Jörgen. Vi har roligt i alla fall. Seriöst, texten är suddig. Ja, men det finns ju ingen text. Eller jaha, du menar på kommentarerna. Ja, men jag är ledsen, gumman. Jag kan inte göra något. Jag vet ingen aning om varför. Jag kan inte ändra på någonting. Det är som det är. Sätt på dig glasögonen. Ja, kanske det. Ja. God kväll alla fredskrigare. Ja, god kväll allihopa. Ja, men nu tänkte jag börja med att lägga upp en grej som på Add to Stream här. Kan ni väl se. Det här är helt sjukt. 1 biljon. Europa förlorar $1 biljon efter sina egna sanktioner. Och det är bara början.
De säger att det är en av de värsta finanskriserna någonsin kan ha börjat. Affärstidningen Bloomberg har räknat ut vad kriget med Ryssland kostat Europa. $1 billion. Och då undrar jag, hur mycket har vi bidragit med? Är det någon som har koll på det? Nej, men mycket är det nog. Ja. Men det kanske sett... tittarna har någon koll på. Det... Ja, precis. Får se om det kommer någon kommentar här. Man, you never know. Här sa vi också, alla krig startar vi ett beslut, ett ekonomiskt beslut. Krig är vinstmaskin, en succé, men inte för oss. Vi blir bara kanonmat hela högen. Ja, precis. Och det är ju så det är. Det är ju vi som får lida för att de leda knäppjökarna i toppen tycker att det är roligt att tjäna pengar på krig. Alltså, mm. allvarligt. Kan inte de göra något bättre saker, liksom? Så säger Oliver 3-0 till. Ja, äntligen. Ja, men vad kul. Hej, att ni tycker det är roligt. Tror att det är linjen som inte är okej. Ja, men det kan vi inte heller göra så jävla mycket åt i så fall. Kan man hoppas att det ser bra ut sen då. Det verkar inte vara något problem här vad jag kan se. Mm. Ja, precis här. Vi är inte ens med i NATO än. Nej, då kommer ju det att kosta. Det kostar ju också en jävla massa pengar. Eller hur, Stefan? Mm. Ja, det kommer ju alltså... Om jag har förstått det rätt så ska det ju bli... Då blir det ju dubbla försvarskostnaden. Ja. Om jag har fattat rätt. Om vi ska ha ett eget försvar, vill säga också. Och det förmodar jag att de vill ha. Vi ska se vad det står här. Det står, de höga priserna kommer troligen pågå i flera år och den globala gasmarknaden väntas inte lättna förrän 2026. Nästa år måste Europa fylla på sina gasreserver mer eller mindre utan billiga leveranser från Ryssland, konstaterar tidningen. Mm. Ja, det är sorgligt. Jag tar bort den. Så. Ska vi se. Och de pratar så mycket här. Ska vi se. Ser du kommentarerna också? Ja, men jag ser också att de är faktiskt suddiga. Det har jag aldrig varit med om. Ja, det ser inte jag. Inte på min. Nej, alltså jag tog upp det i min mobil och kollade. Och det är jättesvårt att se vad som står faktiskt. Ja, okej. Okay. Men det kanske syns ändå om vi har tur i efterhand. Vi får jag läser kommentaren jag lägger upp. De stigande energipriserna är en del av agendan 2030 och har ingenting med specialoperationen i Ukraina. Mm. Nej, det kanske inte har. Jag säger pass på den. Ja, Nela säger hon sitter på kanske dålig uppkoppling här då. Ja, eller så är det nog jag som har lite halvdåligt på något vis ändå då. Men ni hör oss bra i alla fall, för det är väl ändå det som är viktigast, tänker jag. Nina tar bort de negativa nyheterna. Hallå Nina, men jag förstår att du tycker det, men ja, vi kör det, vi känner för att köra lite, så är det. Så vi kan inte ta bort det som händer i världen hur gärna vi än vill. Vi måste ju veta vad som händer så vi vet vad vi ska gå emot också, tänker jag. Jag gick ur mobilen och sen in igen. Då blev bilden klar. Men nu sudde det lite igen. Men det är okej. Okay. Ja, som sagt, jag kan fortfarande inte göra något åt det. Så. Det här är nog något via... Alltså YouTube eller någonting. För jag gick in och ur också. Då var det bra. Så att, konstigt nog. Nej, det har aldrig varit med om tidigare faktiskt. Ska vi se här. Säger Lancelot. Säger spillrorna av en torpedobåt från väst har hittats vid Nord Stream. Men media är tyst om det. Källan är en läcka från Försvarsmakten. Mm. Ja, det ser man. Inget sudd här. Ja, men fantastiskt. Det var ju härligt. Ja, titta där. Där har vi Marianne också. Hej Marianne. Så man måste ju ha en anledning att höja priserna. Man skapar gider för att kunna reglera det priset man vill. Hugg egen vid och kasta ut alla element.
Jag ser den tekniken. Ja, ser den tekniken. Håller med. Ja, då tänkte vi hitta lite roliga klipp här. Eller roliga och roliga. De är inte... Ska vi se. Ja, vi tar några här till här först. Min son har lagt till mat till de hemlösa idag. Ja, men gud vad gulligt. Det var positivt, eller hur? Jättefint. Verkligen. Och nu är det tisdag. Vad underbart att höra är. Ja, er kanske. Men det blir fel ibland. Man slår inte på de där knapparna. Ja. Okej. Nej, men nu släpper jag kommentarerna en stund här. Så kör vi ett klipp, eller hur? Stefan? Ja, kör. Jag läste kommentarerna. Ja, men det är bra. Du ser om det blir något jätteviktigt jag glömmer sen. För nu rullar ju de på så jag hinner ju inte med dem. Ja, det här tyckte vi, hittade jag, som jag tyckte var lite viktigt från Sveb TV. Det är ju liksom så jävla sjukt hur de kan göra så här. Så nu får ni lyssna en liten stund. Hej och välkomna till Frihetsnytt och Nyhetssamtalet. De rödgröna politikerna i Sundbybergs kommun har beslutat att höja sina löner ända upp till nivån som riksdagspolitikerna har. Samtidigt så höjer de kommunalskatten för invånarna i Sundbyberg med 35 öre. Kommunstyrelseordföranden Peter Schilling viftar dock bort den här skattehöjningen med att det är för att stärka välfärden. Och vi har med oss Viktor Eriksson, journalist här på Frihetsnytt, för att kommentera den här. Viktor, är det etiskt försvarbart för politiker att höja sina löner i dessa tider? De har ju redan väldigt höga löner jämfört med andra människor. Och för Peter Schilling skulle den hamna nu på 78 700 kronor, en höjning med 4 000. Är det etiskt försvarbart? Nej, inte när det kommer till de här summorna. Alltså det är etiskt försvarbart kanske med en vanlig lönehöjning som sker varje år för alla löntagare. Där man får en höjning på en viss procent för att det ska hålla jämna steg med inflationen och för att man ska kunna ha en dräglig köpkraft även om priserna höjs. Men i det här fallet så pratar jag om höjningar som definitivt stiger långt förbi inflationen och som definitivt överstiger mer än vad gemene man kan räkna med i lönehöjning. Och det här sker ju samtidigt som vi nu kan läsa om hur inflationen återkommande äter upp antingen två års eller flera års lönehöjningar för vanliga arbetare. Så samtidigt som vanligt folks köpkraft minskar så stärker politikerna sin egen på befolkningens bekostnad. Mm. Ja, det är ju... Vad säger man vi? Skulle ha satsat på politiker, det hör jag nu. Ja. Ja, det är sjukt. Det är sjukt, på riktigt. Ja, alltså, om man delar på den lönen så skulle ju en annan vara nöjd. Precis, ja. Faktiskt. Det är ju... Vad gör de för att förtjäna det, egentligen? Nej, jag kan inte se. Alltså, och de här sitter alltså på en kommun och har sådana fruktansvärda löner. Men de har ju för mycket redan i riksdagen. Alltså, ja, det är ju... Ja, precis. Jag vill också kunna höja min lön. Och... Ja, det vore ju schysst om man kunde bara så där bestämma sig för en höjning så där. Mm. Precis. Ja, nej, de är oförskämda och de gör det som de sa där, mitt i pågående kriser. Och det, så har de gjort alltid. Det spelar ingen roll hur det ser ut läget i landet, så de höjer sina löner ändå ganska mycket också. Så det är ytterligare en anledning till att detta händer, för att vi ska vakna och reagera. Ja, precis. Det tror jag också på. Om inte annat så gör vi förhoppningsvis det. Vi är ju i alla fall, vi som är knapptryckare idag, vi reagerar ju. Och det gäller ju bara att se till att vi får bli fler så att vi blir tillräckligt många. Så vi kan göra någonting åt saken också.
Någon säger, ge dem lön efter utbildning och kompetens, då skulle de inte ens nå upp till A-kassenivå. Ja, en del är det kanske så, men jag tror inte alla faktiskt. Det är nog var lite väl tuff och hård. Mm. Jag vet väl bara en på insidan av riksdagen som, eller de här åtta partierna som verkligen har någon, och det är väl Elsa Widding. Ja, hon är duktig. Hon är duktig faktiskt. Mm. Precis. Vi ser. Ja. Så det, ja, det är inte så imponerande. Nu, våran kommun, där har de inte så höga löner tror jag, så, som den där hade. Så det är ju är lite olika ute i kommunerna, tänker jag. Mm. Men ja, jag vet att regionen, de har också här i Dalarna sjukt höga, de som sitter högst upp. Men vad är en snittlön idag egentligen? Alltså, jag vet inte, är det någon som vet av er som tittar? Så bara snitt någon så här, ja. Ja, nej, jag har inte. Den är nog säkert högre än vad jag tror. Ja, kan vara så. Ja, nej, politiker har ju inte ens fasta arbetstider. Nej, de har ju ganska fritt jobb så, men de jobbar nog, alltså jag tror säkert att de gör en hel del. Det faktiskt, det tror jag. Tony Karlsson där, 32 cirka. Oj. Ja. Cirka 32. Är det netto eller brutto? Jag har ingen aning, men Tony, du har väl koll på vad en låg lön är då? Gissar jag. Eller? Mm. Det har han säkert. Ska vi se. Ja. 32 000 säger den också. 37 säger någon här. 37 och ett ligger medellönen på. Är det brutto eller netto? För jag tycker det är helt värdelöst att prata brutto. För det är bara netto som är intressant. Ja, det är när man får ut som man vill veta. Ja. Precis. Då pratar om, alltså, jag tänker man har. Förut när man tog lån på banken och sådär, ja, då är de intresserade av vad man har brutto. Liksom. Ja, men hallå. Jag har ingen nytta av brutto, så. Det var roligt, runt 100 000. Ja, det vore ju trevligt om man hade det. För piloter? Mm, ja. Mm. Hur många piloter har vi då? Är det stridspiloter alltså, civilflyget? Mm. Ja, LV, hej. Har du försovit dig? Ja, brutto. Ja, det är brutto. Mm. Mina idoler det här, det är roligt. Medianlögen ligger på 32. Så självklart är det brutto. Ja, precis. Det är det. Man brukar prata brutto. Men jag tycker det är värdelöst. För att jag har inte nytta av brutto. Jag har bara nytta av netto. Ja, det är där man kan använda. Men det är ju... Ja. Ja, men okej. Då har vi en till grej jag tänkte lägga upp här som jag lägger till i streamen. Vänta nu, jag ska flytta lite från början först, såg jag. Så. Som vi tycker haka upp oss lite på här. Den här publicerades igår. Det är alltså... Om droger eller fängelse i droger i fängelse och telefoner. Alltså. De kommentar mitt i rutan där. Okej, den tar vi bort. Tack. Nej, det gjorde jag inte alls, för jag gick fel. Snart. Ingen panik. Där var det. Alltså, hur kan. Hur kan de sitta i fängelse och avtjäna ett straff och fortsätta droga och få massa telefoner? Alltså, alltså vad har vi för EPA-fängelser egentligen? Jag såg Joakim Granlund kom in där och så stod det Joakim där, men det var nog inte samma. Nej, okej. Joakim.
Jag kan inte göra samtidigt nu tyvärr. Egentligen skulle ju du ha delat de här istället, det var det bättre. Ja, det är i alla fall smuggling på interna svenska fängelser har ökat de senaste åren. Främst gäller det droger och kommunikationsutrustning. De vill etablera sina egna kommunikationskanaler utan myndighetens kontroll, säger Joakim Rigmar, enhetschef på kriminalvården. Ja, det är klart de vill. Men hur kan det vara möjligt att de har möjlighet att göra det? Varför låter vi det ske? Här hade vi den här bilden, hade du en del att säga om, eller hur? Ja, alltså det är ju jäkligt märkligt här mellan 2020 och 2021. Att de hade ju knappt några besök överhuvudtaget. Så då måste det ju liksom vara jobbarna där, vakterna som blir mutade eller någonting. För att det var ett jäkla gnäll om det där att de inte fick ta emot besök. Och det kanske säger mer om själva fängelset än besökarna. Mm. Ja, precis. Då blir man ju, som du sa, fundera, vem är det som tar in grejerna? Mm. Det är kanske så man skapar sig en löneförhöjning om man jobbar på ett fängelse. Man tar en muta. Mm. Ja. Synd man inte jobbar där, för jag skulle behöva en muta här till jul. Ja. Åh, du. Vi tar bort den så. Och vi ser vad ni säger. Ja, nu pratar vi lön. Oj. Nina. 614 000 brytgräns på statlig skatt. Nästa år brutto. Mm. Jo, alltså jag vet vad brutto är. Det är inte det. Det är bara att alltså, brutto är ju inte intressant. För det är inte det jag kan använda mig av. Alltså, jag använder mig av netto. Det jag har min plånbok, det är det jag kan handla för, helt enkelt. Det är därför jag är intresserad av netto. Jo, fast det är väl inte, Tony är väl arbetsgivare, tror jag. Och då är väl, om man, han får ju betala det. Så att det är bara det som går till skatten. Ja, som företagare, då har du ju nytta av det. Det vet jag. Men de allra flesta av oss är ju inte företagare. Eller hur? Det är ju... Nej, men sen är det liksom arbetsgivaravgift och... Alltså det är ju mycket som helst. Det skulle vi egentligen ha ett litet program om. Om liksom hur... Kan vi bjuda in Tony Karlsson på? Ja, men vad är det Marianne brukar säga? Vi betalar ju skatt också. Fruktansvärda skatter. Vi betalar ju... Vad är det? Det är som att vi... Jobba gratis 4 av 5 dagar. Eller något sånt där. Helt sjukt. Nina säger droger i fängelse är något som makten vill ha. Och det kan ju vara så. Faktiskt. På något vis. Skumt vis. Ja, Ulf Bergstrand kommit hit också. Ja, han var här tidigare också faktiskt. I början. Du hängde inte med då. Ja. Fångarna får bättre mat än våra äldre på äldreboende. Ja, det är också konstigt. Och de kan träna och de kan greja och de kan utbilda sig. De kan göra... Alltså, om jag har mördat en person, ska jag liksom leva lyxliv när jag är på fängelse då? Det är ju jättekonstigt. Hur kan det ha blivit så? Har du tid med en kommentar där? Bergstrand har skrivit en rätt bra. Den verkar vara dubbla lönen ungefär. Alltså om du har en lön på 30 så är det cirka, det är ungefär vad jag minns det som att det var. Jag ser inte den. Det är så otroligt mycket kommentarer. Så jag... Ja, vi får be tittarna att skriva mindre helt enkelt. Ja, det är tråkigt. Joakim hade skrivit någonting där om netto och brutto lätt att skilja. Tänk bara på lönen blir netto efter skatten är dragen. Det var roligt. Tror du det är Norge som har... Har inte de 2 månader som är skattefria? Tror du var Norge som är det där? Nej, jag är inte säker. Jag hittar inte Bergstrands för skjutsingen. Vad tog du vägen?
han gömt sig? Ja, varför ser du då inte jag? Fattar inte. Jag borde ju se. Jo, där, du kom. Ja, men alltså, okej. Okay. Där. Han hade ju en annan symbol. Jag letar. Ja. Ja. Ja, precis. Och Liljeholt. 4 dagar av 5. Mm, precis. Mm. Det, alltså det är ju helt galet. Det borde vara tvärtom. Vi, ja. Alltså, vi betalar 1 dag utav 4. Av 5 menar du? Eller ja. Av 5 menar jag. Likadant när man köper med moms. Inte utan moms. Momsvärdet skatt. Och därför menar man med mer omvärde. Ja. Ja, det är dåligt på. Vet du, Stefan? Nej, jag vet inte vad man menar, men moms vet jag hur det funkar. Företagare tittar ju alltid på pris utan moms, för att de får ju dra av det liksom. Mm. Det vet jag. Mm. Ja, det är ju också väldigt hemskt. På äldreboende bjuds man på palliativ vård, avlivning. Mm. Ja, det där med, och där har vi en annan intressant grej där med vad de äter på fängelse. Nu var det ju den, säkert ett halvår sedan eller något, Riks hade SDs kanal där. De visade upp vad de fick på en lördags, eller en fredagsmeny och en lördagsmeny. De har alltså grillfest inne på fängelserna. Jaha. 4 till 5 olika rätter de kan välja på liksom. Och bara som sitter på hemmet, de får inte 3 potatisar för det räcker inte ekonomin till för liksom, får bara 2. Helt. Ja. Det. Ja. Nej, jag som Nina så fängelslöser egentligen ingenting. Ja, jag skulle inte vilja vara utan dem i alla fall, det kan jag säga. Men jag tycker att de sköts jävligt konstigt. För det är klart att vi måste ha bort de riktiga och farliga från gatorna på något vis. Va? Och det är väl bara det möjligheten vi har idag. Om inte man kan hitta på något bättre så småningom. Undrar om de tänker här nu för dem som inte har råd att betala elen och sådär. Kanske är praktiskt att sitta inne då. Ja. Fint hotell, liksom. Ja. Och säger Emil, vi borde skicka hela regeringen till Lyxfällan. Ja, faktiskt. Det håller jag med om, verkligen. Ja, precis. Tony säger, jag är här, så jag. Ja, jag hittar ju dig till slut. Ja. Det var ju roligt. Jag är Tyresö. Jo. Jag är Gustavs. Vad är du, Stefan? Vad är du någonstans? Utanför Nyköping. Ja. Tänk vad häftigt att vi kan vara så långt ifrån varandra och prata ändå. Jättekul. Mm. Jag säger, vänta får se nu. Fyren, vad är det där? Fel, för det blir 90 000 arbetsavgifter och sociala avgifter. Men det var väl Tony som sa det, eller? Nej, nu vet jag. Nu blir jag yr här. Ah, ja. Tony kom där nere om 400. Ska vi ta dem här först. Skatten är för att avlöna massa byråkrat och annat löst folk. Dubbelbeskattning i Sverige är helt vansinnigt. Räcker det med dubbelbeskattning? Vi tar ju moms och skatt på moms och Gustavskorv. Ja, det är gott. Det är väl 80-90% i skatt om man tar alla. Ja, eller hur? Det är fan sjukt. Det är sjukt. Mm. 450, det var den här du såg va? 450 myndigheter dränerar nog kassan ordentligt med skattemedel. Jag tror inte att det räcker med 450 myndigheter. Nej, jag tror de är fler. 480 någonstans, tror jag. Ja, för de blir väl fler och fler hela tiden. De gör någon utredning så skapar de en ny. Det har för mig att Bejestrand har ringt och frågat om det här någon gång. Ja, Bejestrand. Uffe, kommer du ihåg?
Hur många det var när du ringde förut? I Dublin på Irland bröt man sig in i fängelset för det fanns det mat, vatten med ett par köttbitar. Så det är ju en tanke när det krisar. För kåken finns både värme och mat. Ja, vi kan gå in dit allihopa. Ja, det är sant. Fast det blir trångt då, kanske. Ja, men de får slänga in lite mera dubbelsängar bara. Ja, men det Inger Syrén säger att det är bara att gå in och kolla matsedeln på fängelset. Äldreboende har ingen matsedel utlagd. Nej, bara det. Alltså, det är ju knäppt. Ja, nej, men alltså fängelsekunderna, de borde byta mat med våra äldreboende. Det är helt klart. Ja, alltså, bara rakt av bara, chang. Ja, ja. Det Ja, någon kan väl ringa inom fängelsematen och fråga varför de får så mycket götta. När de liksom ändå, de har ju gjort ett brott. Ska de sitta där och leva lyxliv liksom? Nej, det är kanske inte bröd och vatten. Eller det tyckte du, ja, Stefan? Jag tycker nästan det. Så ska de helst få jobba för det också. Jobba av där de har gjort det i liksom. Precis. Vi är fri arbetskraft i 4 dagar till det bestämmande som ger oss små bitar tillbaka för att övertyga oss om att vi får värde för arbete. Alla offentliga är inkomstskattbefriade. Offentligt, ja. Det där är intressant. En bil blir skattebefriad efter 30 år. Varför blir inte pensionärer där efter? Ja. När man jobbar för. Det fattar inte jag. Alltså. Nej, inte jag heller. Ja, vi har blivit grundlurade i 100 år. Ja, så är det om nog. Den nu väl. Ja, nej, vi har inte levt så länge. Någon av oss, håller jag på att säga. Eller jag tror inte det, i alla fall. Eller kanske är någon som är 100 år här. Jag vet inte. Det skapas nya myndigheter hela tiden för politiker gör bort sig och ska kunna byta jobb och få löneförhöjning. Ja, precis så, Joakim. Så fattar jag det också att det sker. Mm. Det är väl därför vi har så många. Men det ska vara kul att veta hur många. Någon som vet hur många myndigheter det fanns för, ska vi säga, 20 år sedan. Det hade väl inte varit lika många då, tänker jag. För vi har också hört att det skapas nya. Mm. Och när tar den liksom, när tar det stopp på att göra myndigheter hela tiden? Jo, men det är väl så här när odugliga politiker, när man inte vet vad man ska göra av dem riktigt, de har gjort bort sig och så där. Nej, men då skapar vi en ny myndighet så kan vi samla dem där liksom. Ja, precis. Ja, det är precis så det känns som det sker, ja. Nina tycker att vi ska jobba för mänskligt äldreboende och det tycker jag också, absolut. Mm. Och det tror jag att folket vill överlag. Så det är nog inga problem den dagen vi väl bestämmer. Då kommer det att bli bra, ser ni. Så säger hon att det är gulligt. Jag skulle vilja köpa ett stort hus och starta ett boende för mig och mina KT-vänner. Åh, vad gullig du är, Nina. När får man flytta in? Ja, precis. Kom allihopa. Det kan bli lite trångt då kanske. Hur stort hus tänker du köpa, Nina? Kom ihåg att jag har massa katter också. En hel hög. Över 80% skattmoms när att inköpt för en månad. Ja. Oj, vad ni skriver. Vi hinner ju nästan inte gå vidare för ni pratar så mycket. Men det är trevligt. Det är jättekul. Ni är fantastiska. Men jag får. Vi har ju lite mer grejer vi skulle visa. Hur mycket är klockan? Oj, titta vad klockan går. Oj, oj, oj. Det går fort när man har roligt. Utvisning för utländska boar. Har det svenskt medborgarskap ska det tas ifrån kriminella. Man får sätta tvångsutvisning på dem och släppa av dem i en världsdel det kommer ifrån. Ja, tycker jag också. Och lika att
fängelser kan faktiskt finnas. Man kan hyra billiga fängelseplatser jämfört med Sverige, utomlands. Och då blir det säkert inte lika lyx heller. Men som sagt, ja, vi får fixa det när vi bestämmer sig. Då blir det inte roligt att vara brottsling. Då ska man fast vara snäll, eller hur? Det var roligt. Är du kattodlare? Ja. Gud vad roligt. Och så, ja precis, vi måste ta hand om våra egna. Ja, det måste vi, det är jätteviktigt. Och, ja, men, det, men det gör ju alla andra länder. De tänker på sitt folk först. De skiter ju fullständigt i andra liksom. Så jag förstår inte varför inte vi ska göra det. Ja, vi har blivit lärde på något konstigt vis. Att det är jantelagen. Det är jantelagen. Du ska inte tro att du är något. Och jag säger du ska tro att du är något. Du är jätteviktig. Vi är alla jätteviktiga. Och vi är värdefulla. Alltså... Ja, vi är en pusselbit i systemet, tänker jag. Och Nina säger att hon tänker på riktigt. Hon funderar över det. Ja, alltså det är ingen dum idé. Ja, jag... Fast du kommer ju inte få alla dina vänner. För du får ju får nya vänner hela tiden. Så det blir väldigt, väldigt fullt. Men Globen är ju rätt stort att bygga om, tänkte jag. Ja. Får plats med väldigt många. Ja. Sant. Åh, kolla här. I Ryssland finns ett fängelse där ingen lyckats rymma från på över 70 år. Ja, de dit, få där kan vi hyra. Ja, de blir ju inte på lyxmeny på matsedeln heller, tänker jag. Jag menar, har man gjort ett vidrigt brott, alltså ett riktigt vidrigt, då förtjänar man inte lyxmeny, tänker jag. Och titta, nu får vi lite fin beröm här av Folkqvist. Ni är ett fantastiskt radarpar i sändningen, Maria och Stefan. Tack så mycket, tack så mycket. Tackar. Ja, det här... Han vill nog att du ska sjunga snart. Att jag ska sjunga? Ja. Men jag kan inte sjunga. Fast jag tänkte faktiskt det häromdagen när vi lyssnade på en låt. Om man skulle kunna ha karaoke online, live. Så jag gjorde en liten inspelning för mig själv och testade att sjunga till en låt. Men det blev inget bra. Alltså för det första så... Det blev faktiskt sämre än vad jag sjöng. För det synkroniserar, ljudet synkroniserar inte. Med, ja, det blir ju fördröjningar och grejer. Ja, så det blev jättekonstigt. Så här, många av våra halal-certifierade, det betyder en del av momsen går till... Det är läskigt. Ja, jag gillar inte halal. Jag försöker undvika det. Jag håller alltid koll på allting jag handlar. Vi ser. Härligt. Mina kommer direkt. Ja, det fattar jag inte. Det var väl någon diskussion där. Varje gång jag ser mig i spegeln säger jag älskar det. Ja, det är jättebra, Mika. Det ska man faktiskt. Ja, så duktig är jag inte. Men jag försöker i alla fall tänka gott om när hjärnan försöker tänka något annat. Och det är faktiskt viktigt. Vi måste uppskatta oss själva. Det är jätteviktigt. Ska vi se. Stefan har fått en KT-logg av mig. Var är den? Den ska på min bil mot motorhuv. Det är bara det att jag inte har haft något värmegarage att sätta. Eller jag måste ju ställa in den när jag ska sätta dit den. Och det är det. Jag är jätteledsen att jag inte har hunnit fixa det. Men du sitter inte i bilen nu. Var det den loggan du menar, Tony? Eller är det kanske en bakgrund? Är det den tänker på? Ja, jag har fått en så här jättestor. Alltså, det går inte att missa den. Och jag vill ha den på huven. Ja, härligt, härligt. Nej, först tänkte jag sätta den hemma, men så tänkte jag, det är bara de jag bjuder hem som ser den. Och jag tänkte, den gör mer nytta på bilen, för att jag far ju lite överallt. Så att,
Du är förlåten, säger Tony här. Ja, schysst, tack. Jag har varit orolig där. På skämmas, tänkte jag. Nej, men den, jag skulle komma och hälsa på dig om ett tag, tänkte jag. Kul. Ringa så här, knacka på. Hej, här är jag. Nej, jag ringer naturligtvis innan. Nina tycker att vi ska ha en uppsittarkväll med KT på fredag. Mm. Ja, säger Niklas. Och kanon i det. Ja. Det är nog fortfarande vem det där med huset, tror jag. Nej, det tror jag inte. Nu tror jag att det är fredags uppsittarkvällen, tror jag de babblar om nu. Ja. Det tror jag. Ja, jaha, okej. Okay. Ja, det tror jag. Men hörni, gott folk, nu får ni lyssna lite här. För nu ska vi köra en grej till. Ta bort kommentaren först. Ja, tack snälla. Det där kommer jag kanske lära mig så småningom. Ska vi se. Här ska ni få se vad vi har mer att erbjuda. EU har nu kommit överens med medlemsstaterna om att skärpa den så kallade utsläppshandeln. Många befarar nu ännu större kostnadsökningar, men Centerpartiets EU-parlamentariker jublar över beslutet. Den centerpartistiska EU-parlamentarikern Emma Wiesner meddelade sin glädje i en tweet över att EUs klimatpaket fastställts och att det är mer omfattande än någonsin. Hon har länge varit en av de främsta förespråkarna för detta system när det debatterats i EU-parlamentet. We need to act here and now on climate change and we need to do it within my generation. We need to do it now. And the EU emission trading scheme is the world's most powerful climate tool that we have to combat fossil energy. And we really need to cherish that. But we also need to step up our game and we need to take it to the next level. And as negotiator for Renew, I'm therefore extremely proud that what we present to you today. Because we need our emission trading scheme to be the global example and to step up. Sverigedemokraternas dåvarande EU-parlamentariker och numera riksdagsledamot Jessica Stegrud kritiserade Emma Wiesner för sitt inlägg och påpekade att Centerpartiets politik har inneburit skenande energikostnader och inflation för svenskarna. Tack fru talman, tack Emma Wiesner. Ja, du och Centerpartiets politik gör svenskarna allt fattigare. Vi ser en skenande el- och energipriser, en inflation vi inte har sett på många, många år. Ändå bara fortsätter ni. Och nu vill ni dessutom att svenskarna ska betala för andra länders skenande energi- och elpriser genom den sociala fonden. Så jag undrar, finns det något stopp på er generositet när det gäller svenska skattemedel och era naiva klimatdrömmar? Jag tyckte den var bra. Bra svar där. Ja. Klimat. Nej, jag ska inte säga något. Jo, det ska du visst. Säg du. Nina tyckte vi ska kolla med Ulf om man har tid och lust på fredag. På fredag igen. Ja. Ja, nej, men det här med alltså svårigheter med det här klimatet liksom. Det är ju inte svårt, det är bara att sänka skatten. Svårare än så är det inte. Ta bort skatten när det är så här dyrt som det är. Mm. Nu halkar jag in på elpriser här, men det känns som det hänger ihop. Det känns som det hänger ihop med varandra. Det gör det väl också på något vis, alltså att de hela tiden ska pressa oss till det här så att vi till exempel inte får använda kärnkraftverken som jag tycker att vi borde ha använt och naturligtvis ha som mål att ha de bättre generationerna sen då. Det är helt sjukt det de håller på med. Och det tror jag det finns nog ganska många som tycker. Men sen, vi hade ju ett till klipp här. Ska vi ta motklippet direkt? Ja, kör. Ja, det finns ju andra som säger någonting annat än att vi håller på att få global uppvärmning.
Solfläcksaktiviteten och avståndet till solen är något som enligt professor emeritus vid Northumbria University, Valentina Sarkova, har en stor påverkan på jordens klimat. Enligt Sarkova är jorden inte på väg i en uppvärmningsfas som många klimatalarmister säger, utan tvärtom går jorden mot kallare tider med tilltagande risk för matbrist. Sarkova har forskat i solaktivitet och plasmafysik och har blivit betraktad som en av de största auktoriteterna inom sitt område. Hon har kunnat visa hur solaktiviteten till synes går i cykler med effekten att klimatet på jorden pendlar mellan varmare och kallare klimatperioder med cirka 350-400 års mellanrum. Genom att observera solens ytaktivitet genom så kallade solstormar kunde forskare komma fram till att ökat antal solfläckar ledde till en ökad styrka av magnetiska fält som i sin tur även ledde till en ökad aktivitet på solens yta. Forskaren Jack Eddy spelade en stor roll i upptäckten av solens aktivitet kopplad till klimatet på jorden då han i mitten av 70-talet uppmärksammade så kallade Maunder Minimum, en period då solens aktivitet är som lägst. I Sverige har vi lärt oss om den tid som i historieböckerna kallades för Lilla istiden, då temperaturen sjönk så mycket att den svenska hären under Karl den tionde Gustav kunde tåga över Stora Bält till Själland för att kriga mot danskarna i februari 1658. Enligt Sarkova står jorden inte inför en global uppvärmning som flera klimatalarmister hävdar, utan snarare inför ett så kallat Maunder Minimum som till största delen beror på solens naturligt återkommande cykler och därmed inte kan skyllas på mänsklig aktivitet. Sarkovas modell föreslår att vi befinner oss i annalkandet av ett Maunder Minimum som hon förutspår kommer att inträffa någon gång mellan år 2020 och 2055. I ett föredrag på nätet varnar hon för att solens minskande aktivitet kommer att få en stor effekt på möjligheten att odla mat och höjer ett varnande finger för att denna tidsperiod kommer att minska mellan år 2028 till 2032 med risk för matbrist som följd. Hon uppmanar regeringarna att agera och bygga upp ett lager av mat för denna tid. Eller hur? Så undrar hur lång tid det tar innan de vänder och börjar tjata om att det blir kallare istället och ska betalt för det. Vad tror ni? Ja, jag sa ju till dig tidigare. Det var någonstans där på 60-70-talet som de drevade för istiden. Mm. Men sen ändrade det sig sen. Jag kan minnas fel, men jag, Ingvar, nej, det är jag som läser fel. Det är ju bingolotto, men det tycker jag vi kan skita i. Det tycker jag. Jo, men det var ju en idé vi hade. Nu ramlade jag in på förra gången vi hade avsnitt, tror jag. Mm. Om jag får göra det. Jag, ja, det är klart du får. Jag har svårt att hålla mig rak linje. Ja, men nej, men var det inte vi som pratade om julkort och grejer? Ja. Mm. Varför skulle inte knapptryckarna kunna göra en bingo? Julbingo för lite kul skull. Konkurrera ut. Bingolotto, tänkte jag. Det är alltid kul. De stödjer en massa globalister de med, så att Du tänker till nästa år då, eller vad menar du? Ja. Vi hinner knappast nu. Nej, det blir kort tid. Jag försöker hitta lite kommentarer så jag blir lite disträ. Det var någon som jag såg som flög förbi här. Eller det kommer många. Och ni är jätteroliga. Jättekul. Det blir roligt att läsa sen i efterhand också. Det var slutet på 80-talet. Ja.
Ja, det är som vi sa, som de försökte få skrämma oss med kylan. Var det slutet på 80-talet? Mm. Är det det du ser någonstans? Mm. Ja, jag tror det. Istiden. Ja. Eva. Mm. Ja, det är synd att vi inte kan hjälpa så. Att vi måste lära oss hur man... Där, där, titta, jag hittar. Skam den som ger sig. Mm. Ja, en annan grej så här, som jag har önskemål till Ulf Bejestrand, det är att han fixar en 10 jullåtar fram till jul. Som man kan spela in. Han det kanske har några. Uffe, har du några? Jag vet inte hur mycket ny produktion Uffe gör. Jag tycker han borde göra det. Han är jätteduktig att sjunga. Så det hade varit roligt. Vi kunde göra en egen låt tillsammans. Det hade också varit skitkul. Frågan är ju bara när han ska hinna med det. Ja, det är sant. Han har mycket att göra. Det är ju... Ja, vi måste hitta billigare sätt att utvinna dricksvatten från havsvatten. Ja, det låter klokt. Det kanske finns, fast inte vi vet det just nu. Alltså det finns så mycket grejer som folk kan och vet. Jag tycker man dyker upp saker stup i kvarten man får höra som man bara, wow, jaha, oj. Ja, nu tycker de att du ska komponera jullåtar, Uffe. Ja. Mm. Jag sa ju till Linus också. Jag tyckte han kunde klämma ihop några stycken. Ja, han är också jätteduktig. De kunde väl göra tillsammans, det hade varit kul. Mm. Uffe och Linus, duo, julskiva eller något. Ja, vilken bra idé. Fast ja, kanske lite sent det också. Då har vi väl Håkan Bergmark, han är väl också musiker? Mm. Ja, just det. Mm, du ser, de kan ju stråla samman. Kanske, ja gud så kul det kunde bli. Nu ska jag byta ämne. Ja. Yeah. Helt. Jag ska prata... Om... Vi ska se här om jag hittar det. Här ser ni. Alldeles strax där. Vi har fått två nya fikavärdssamordnare. Och vi tackar Elisabeth Andersson Hellsten och Helene Mattsson. För att ni har blivit fikavärdssamordnare för era län. Så det är jättekul. Vi hade tänkt ha båda med faktiskt. Men Helena hade inte tid så hon blir med en annan gång. Elisabeth fick vi inte till tekniken så det blir också en annan gång. Men ni kan väl ändå säga några fina ord i kommentarerna här och säga att de är underbara. För det är de. Jag är jätteglad att ni ställer upp. Och vi vill ha fler, vi vill ha fler. Så hör av er. Det här kommer bli skitbra. Det här är så bra. Tack Emil för att du har gjort det här, den här tanken. Att du har lagt ner så mycket energi på hur vi på ett bekvämt sätt kan fortsätta växa. Det är helt underbart. Det kommer bli jättebra. Så det var den jag ville visa. Bort med den. Och så har vi en till grej. Vi vill göra lite reklam. För Linus, våran fina Linus. Här. Ja, det är ju läge då att han har låtarna färdigt då till det. Det tycker jag vi kan kräva av han. Jullåtarna. Ja, precis, men det här, vad önskelistan här då som står, det är alltså, den är, ja precis, ett fred, två pengar, tre makt, fyra mod. Fem munblöja. Nej, jag vill inte ha någon munblöja. Nej, men jag tänker ju fred och då tänker jag på knapptryckarna. Ja. Pengarna, då tänker jag på pensionärerna. Makten så tänker jag att ni politiker, ni har inte den kvar. Och mod, ja. Mm. Vi kan ju sätta de där munblöjorna på våra politiker sen. Så vi vet hur de ser ut. Så de blir tysta. Ja. Ja, det är en bra idé. Jättebra idé. Ja, men i alla fall det vi menar, det är alltså 11 kaffet på julafton. Så det är jättekul om ni kommer dit och tittar om ni har tid.
Jag vet inte om det är fullt för att vara med. Men det kan ni göra med Linus. Finns det plats så är ni välkomna att delta. Eller hur, Stefan? Ja. Finns det plats så. Får jag göra en liten personlig reklam, förresten? Ja, det är klart du får. Varsågod. Lördag kväll så tänkte jag ha en liten jullive för de som kanske inte har någonstans att åka och lite sådär. Och ja. Jag hoppas att det kommer in några. Vi har ju, vad heter det, LB brukar vara med och Tony Karlsson bland annat och massor. Att, ja, ni är välkomna in och vara med, delta. Kanoners. Ska se vi lägger med den länken sen i, jag kommer, när programmet är avslutat kommer jag lägga ihop de länkarna vi har kört idag i första kommentaren. Men det måste liksom, jag vill inte lägga det här i den här live-chatten för det, den blir så dold då, utan jag kommer lägga det under sen. Och då kan vi lägga in din kanal där också. Ja. Vi tar din kanal också och lägger en länk till den och Linus. Så det blir jättebra. Och så de klippen vi har gjort, länkarna till dem. Det blir skitbra. Ja. Och nu är klockan 8. Så vi ska inte hålla på så mycket längre. Så. Och så ta tillbaka den där. Och det är ett jävla pyssel att hålla reda på allting, måste jag säga. Jag glömde av den där knapptryckarloggan där. Knapptryckar. Ja, kom ihåg nu, ni som eventuellt kom in och inte har tittat på knapptryckarsändningar förut. Vi är knapptryckare, inte knapptryckarna. Så att, ja, ni kanske inte håller med oss i allt. Men det behöver ni inte göra. För vi har våra egna röster, var och en av oss. Jo, men och det blir ju jättebra det här, men de påstår ju att eller Sverige är ju ett aktiebolag har jag sett någonstans. Eller hur? Och om vi nu är ett aktiebolag och knapptryckarna kommer till verket, då har alla en varsin procent. Eller en andel i det aktiebolaget. Ja, så kan man precis. Se. Så. Jag måste se lite vad de säger här också först. Innan vi kör avslutningen. Jag har en avslutsfilm som jag tycker är mäktig. Som vi har fått från Linus. Det är Linus som gav idén. Sen gjorde jag en Google-översättning på den. Med en liten text före och efter. Ja, nu blir ni nyfikna, eller hur? Snart vet ni. Den enda som vet just nu det är Niklas och Uffe. Ja, och Linus. Om han, jag tror inte han är här. Vi ser, vad säger ni för något? Han smyger nog i bakgrunden här. Han är så nyfiken av sig. Spaniens pensionärer hälsar och tackar och svenska för deras pensionhöjning efter vi skickat 150 miljarder till deras pensionssystem. Ja, det är ju konstigt, va? Så ska våra egna... Nej, det är jätteknas. Så. Jo, fortsätt. Jag vet inte vad du menar där, men... Åh, hjärta till dig också. Vad är det här för något då? Kolla på Amfälts Karoliner, en finländsk historia på YouTube. Föredragshållare, där är Förbergstrands tvilling. Jaha. Tvilling på riktigt eller tvilling utseende? Ja, det visste vi inte. Inte just nu då. Så var det en som frågade här, ska ni ändra knapptryckarna till knapptryckare på hemsidan också? Nej, alltså knapptryckarna är ju partiet. Sen är ju vi som är med i knapptryckarna, knapptryckare. Är du med? Så det är klart att inte vi ska ändra på hemsidan, absolut inte. Hemsidan har väl inga egna åsikter, vad jag vet. Eller partiet har ju inga egna åsikter. Den har bara en enda åsikt och det är att vi ska få våra röster hörda. Det är liksom så jävla bra. Och det är det folk måste förstå. För folk har lite svårt att förstå det faktiskt. Men det kommer. Ja. Det har vi snart lärt hela Sverige. Så, med lite
Tony har en bra där. Vilken? Tony Karlsson där. Hur tycker ni ledningen i KT sköter sig? Kan vi lita på dem? Ja, jag är jättenöjd med dem som leder. Ja, de är helt fantastiska tycker jag. De gör ett otroligt fint jobb. Och ja, jag är jättenöjd. Nu säger vi tack och god jul, Inger. Och de är superduktiga. Jag vet inte vilka det är, men det är de säkert. Jättebra. Jag vet inte vad de pratar om. Och sen har vi en som också håller med oss att vi litar på ledningen. Nej, det var en konstig kommentar. Den sa inte så mycket. Tycker det sköter sig bra. Tycker detsamma. KT levererar. Agneta, det finns många likasinnande här. Blir för körigt i Sverige så. Ja, nu där var det ett svar på någonting som jag har ingen aning om. Så. Men ja, tack så jättemycket allihopa. Ni är så underbara. Det är så roligt när ni pratar så mycket. Yeah. Så, sköt om er. Och ha det så bra. Yeah. Så ses vi. Så nu, ja, vänta. Jag är inte redo riktigt än. Du kan prata några minuter till. Yeah. Jag måste ju komma till rätt ställe. Då kan jag säga att jag hoppas att se många hos Linus där. Om det nu blir på fredag också med knapptryckarna, ser jag också fram emot. Och sen då Linus, och är det några som orkar får de gärna komma in hos mig också på lördag kväll där. Mm. Ja, kanoners. Då har vi massor att göra. För det blir kanoners. Jag är rädd för att de kanske äter för mycket julgröt. Så att de inte orkar på kvällen där. Ja, en del dricker vad heter det? Rinnande också. Äter rinnande. Ja. Nej, men nu är slut skämtat. Men tack så mycket igen. Nu kommer filmen och så ses vi. Ha det bäst där ute. Och god jul om inte vi ses. I'm sorry, but I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Jew, Gentile, black man, white. We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world, there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone. The way of life can be free and beautiful, but we have lost the way. Greed has poisoned men's souls, has barricaded the world with hate, has goose-stepped us into misery and bloodshed. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind. We think too much and feel too little. More than machinery, we need humanity. More than cleverness, we need kindness and gentleness. Without these qualities, life will be violent, and all will be lost. The aeroplane and the radio have brought us closer together. The very nature of these inventions cries out for the goodness in men, cries out for universal brotherhood, for the unity of us all. Even now, my voice is reaching millions throughout the world, millions of despairing men, women, and little children, victims of a system that makes men torture and imprison innocent people. To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass, and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish. Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, or what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts.
You are not machines. You are not cattle. You are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate. Only the unloved hate. The unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery. Fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man. Not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power. The power to create machines. The power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful. To make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Let us fight for a new world. A decent world. That will give men a chance to work, that will give youth a future, and old age a security. By the promise of these things, brutes have risen to power. But they lie. They do not fulfill that promise. They never will. Dictators free themselves, but they enslave the people. Now let us fight to fulfill that promise. Let us fight to free the world, to do away with national barriers, to do away with greed, with hate and intolerance. Let us fight for a world of reason. A world where science and progress will lead to all men's happiness. Soldiers, in the name of democracy, let us all unite!